Panikångest är en särskild sorts ångest som kommer starkare och snabbare än annan ångest. Den kan kännas himla otäck men är egentligen inte alls farlig. En panikångestattack kan komma plötsligt och går oftast över efter en liten stund. Tecken på panikångest kan exempelvis vara smärtor och tryck över bröstet, att hjärtat slår snabbare, en känsla av att inte få luft, yrsel och svimfärdighet, svettningar och darrningar, overklighetskänslor, en rädsla för att dö. Panikångest är en naturlig stressreaktion i kroppen som du inte direkt kan styra över själv, men däremot finns det saker du kan göra och tänka på för att hjälpa kroppen att bli lugn. Även om hjärtat slår fort och det känns svårt att andas så är det ofarligt för kroppen. Inget värre kommer att ske, du kommer inte kvävas eller dö. Lita på att lungorna alltid hämtar luft av sig själva. Lägg en hand på magen och känn att den rör sig upp och ner när du andas. Tillåt dig själv att känna det du känner. Tala om för dig själv att det är okej att ha ångest och att du inte behöver skämmas eller dölja något. Försök fokusera på andra saker i rummet. Hur doftar det där du är? Hur känns marken under dig? Vad kan du se för färger och former runt omkring dig? Genom att fokusera på annat hjälper du kroppen att varva ner. Vänta in din kropp, ha tålamod och våga lita på att ångesten snart går över av sig själv. För att slippa panikångest är det vanligt att vi undviker vissa situationer eller platser där vi upplevt panikattacker förut. Men istället för att undvika det jobbiga kan du lära dig att hantera din panikångest så att den inte behöver påverka ditt liv så mycket. Du kan alltså öva bort eller minska din panikångest genom att vänja din kropp vid de situationer som känns jobbiga. Om panikångesten blir för svår att hantera själv har du rätt att få bra stöd och hjälp. Då är det viktigt att berätta för en vuxen.